Jag heter Markus Lepola, jag är etnolog och jag jobbar i huvudsak inom museer men också inom forskning vid Åbo Akademi. Och jag jobbar nu här i Pargas och vi är på Pargas hemhusmuseum. Det är i huvudsak så att vi har inom museerna försöker frambringa historier, berättelser om hur livet har varit förut här i skärgårdsområdet, hur folk har levt i skärgården och varit beroende av årstidernas växling och fiskarternas tillkomst i mycket högre grad än vad i dagens läge. Och det sambandet som finns mellan människan, kulturen och naturen. Och det gäller ändå flera hundra års historia och traditioner som vi då har möjlighet att förvalta och känna till. Och det ger oss också ett intressant perspektiv att kunna se i framtiden och i och med att vi har en möjlighet till tillbakablickar också. Jag själv då, förutom att jag bor i Pargas så har det yrkesmässiga intresse i museerna så brukar jag också utbilda folk. Bland annat har jag utbildat vildmarksguider i till exempel vilka resurser det har funnits tidvis att utnyttja, hur man kan utnyttja dem i nödfall. Och det visar att det var intressant för mig att läsa in mig ytterligare på det eftersom jag har haft konkret nytta av den här kunskapen då. Kunskapen om hur folk har levt och hur det har varit och också kunskapen om naturen, så det berikade ju den upplevelse man har av den här skärgårdsnaturen. Att den här kunskapen berikar en och det är intressant att se på olika kobbar och veta att den här kobben har varit viktig för det och det orsaken. Och till exempel åker man med båt där söder om Korpoströmmen genom det flognätshålet, så då vet man att ja, här har man i tiden spänt upp fågelnät och fångat allor i hundratal. Och det är intressant om man i princip kan då se den här historien på de här holmarna man besöker och ser på att man kan ser historien och känner till hennes flotten, och det är intressant att kunna det.